Hej på er allihopa och varmt och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här livesändningen. Jag befinner mig på Studieförbundet Vuxenskolan i Västmanland och jag har min gode vän Paolo med mig här bakom bakom kameran, tänkte jag säga, bakom datorn kan jag också säga. Och han kommer hjälpa mig lite grann att hålla reda på lite önskemål och lite kommentarer och sådär under den här livesändningens gång helt enkelt. Som sagt, det var ju ett tag sedan vi körde en sån här livesändning, men jag hoppas att ni har hittat hit och jag hoppas också att ni gör en liten tummen upp och gillar eller hjärta eller någonting sådär och kanske delar till och med era nära och kära. Det är bara dela, tryck knappen dela så att flera kan vara med och titta och lyssna och önska låtar och sjunga och dansa och ha lite livebands helt enkelt. Gå även in och gilla vår Facebook-sida och Studieförbundet Vuxenskolan Västmanland, liksom på Instagram och LinkedIn och YouTube. Det här kommer ju läggas ut sen också på alla de här kanalerna. Kan man gå in och titta efteråt sen, om man nu vill det. Härligt hörni, jag heter Johan Ljungqvist och jag jobbar som cirkelledare och verksamhetsutvecklare på Studieförbundet Vuxenskolan då, i Västmanland, SV. Och ja, många av er känner jag ju igen då sen tidigare förmodligen, men ni vet att jag har musik, funkismusik helt enkelt. Jag har musikgrupper inom särskilda omsorgen för vuxna personer med olika funktionsvariationer, kognitiva och intellektuella funktionsvariationer. Sådär. Men nu är det lite pandemitider och sådär, så är det inte riktigt lika många grupper som är igång. Och då har vi tid att göra lite sånt här kul istället då. Vilket jag tycker är jätteroligt också. Härligt gänget. Då tänker jag att vi kanske skulle köra igång lite musik och så också. Som sagt, jag pratade lite om det där med önska låtar och sådär. Det gör man helt enkelt genom att skriva i kommentarsfältet vad man vill ha för låt. Och om man har några kommentarer eller vad som helst så går det att skriva där också. Härligt hörni. Det är lite roligt också när man kör så här på Facebook. För vi har gjort lite Zoom-sändningar nu den senaste tiden. Och då blir det de här som är inbjudna eller som har gått in på den länken. Och så där. Men Facebook, då är det ju liksom öppet och för alla. Liksom. Så vi kanske har folk från hela världen som tittar på det här samtidigt nu. Det är ju helt grymt. Det räknar jag nästan med, eller hur Paolo? Ja, han nickar. Ja, jajamän. Härligt hörni. Jag tänkte att jag skulle börja med en låt som faktiskt utspelar sig i maj. Vi har ju idag då torsdagen den 20 maj. Och det här är egentligen då för några dagar sedan, den 17 maj, i Oslo på Karl Johan. Där Cornelis Vreeswijk vaknar upp på morgonen och hör de här ungarna som sjunger på Karl Johan, och som sagt, Paradgatan i Oslo. Här kommer den, Turistens klagan heter. Ja, en kväll bak barrikaden, ja, en vanlig kväll. Och över mitt hus svävar en kolsvargan. I rummet bredvid den sjunger en tokig dag. Jag är trött och tvingsam, men deras sång är glad. Om inga unga funger snäll och slutar. Då kommer det ett, två, tre. En aj, la, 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 la. Vem är damens bråk och sliter i vissa fall? På grund av snö som blöt är fast den är kall. Storsagden i skidåkning och också skärm. Men gnir in i skinn, men nästår jag då blir du varm. Men det ska vara nästår från en vikens kant. Och inga smedan är stå från ruinens brant. Bevara oss från oss om dessa salifar. Det är oss och de glada barnen här utanför. Ett, två, tre. Ja!
Men när inga unga längre finns är allting slut. Vad är det då för mening om man står ut? För visst har vi kaos i tidens lopp, men så länge det finns ungar, ja då finns det hopp. Nu kommer den igen! Ja men, så var den. Härligt gänget. Nu var vi igång. Det var Turistens klagan av Cornelis Vreeswijk. Och så en riktig armkroks låt egentligen som sjungs mycket på allsång och sådär. Det rullar, August och låt. Nej, det var inte riktigt. Bra hörni. Härligt, härligt. Då som sagt, då var vi igång. Jag tyckte det passade bra eftersom det är maj och den här utspelar sig då i maj. Bra. Nu vet jag att jag har fått lite önskemål här redan. Och jag tänkte vi kanske ta tag i ett av de här önskemålen. Det är nämligen min gode vän CV i Arboga, Christian, som har önskat en låt till sin flickvän Tilde. Jag har bäst att dricka lite vatten här också. Så det låter vackert nu när jag sjunger en sån här romantisk ballad som kommer här. Från Christian till Tilde då. Och det här är För kärlekens skull, Bröderna Gärdestad, Ted och Kenneth. Jag hoppas att ljudet är bra så också. Verkar det? Ja, det verkar lite härligt. Vi provar ett nytt ljudsystem idag också. Det är spännande grejer på gång här, tror jag. Ja, här kommer För kärlekens skull. Utanför fönstret slår våren nu. Marken blir grön igen. Allt som var dött väcks till liv. Det kan också vi. Så länge vi andas. Ute till havs styr en fiskebåt. Längs en fri horisont. Den gungar så tryggt in mot hand. Som jag i din famn. Så länge vi älskar. Det är för oss. Solen går av. Lyser som guld för kärlekens skull. Solen går av så oskuldsfull. Lyser på oss för kärlekens skull. Och på ett berg står en katt. Och pekar upp mot skyn. Men det är för himlen i dig och jorden i mig. Vi älskar varandra. Det är för oss. Solen går av. Som guld för kärlekens skull. Solen går av så oskuldsfull. Lyser på oss för kärlekens skull.
Romantisk rackare av bröderna Gärdestad hade vi där. För kärlekens skull. Från Christian till Tilde. Härligt. Som sagt, alltså, ni andra fick ju också lyssna såklart. Ni behövde inte hålla för öronen. Så. Nej då. Nej. Ja, Ekvägen 3 hälsar, säger Paula här. Hej Ekvägen 3. Ville ni höra sopmaskinen hela gänget? Nu har de väl sopat klart. Jag försöker kika ut lite grann på gatan här. Nu har de väl sopat klart nästan överallt. Den här sopmaskinen, alltså en sån här, ni vet, som sopar gator och torg på våren. Sopar bort allt grus som har lagts på där under vintern. Och jag kan gissa vem det är som vill ha den här, Jonte. Och det var så här, du kom ju till mig på en av mina musikgrupper då. Och hade med en bild på en sopmaskin och vi funderade på om vi kunde komma på någon låt om någon sopmaskin. Och då lyckades vi inte riktigt med det. Så att då till veckan efter så hade jag skrivit den. Hade jag gjort en låt om en sopmaskin helt enkelt. Och ja, här kommer den då. Min sopmaskin heter den. Ska jag komma ihåg den, va? Ja, men jag tror jag kommer ihåg. Min sopmaskin, den sopar grus. Den är så fin, den är också min fru. Säg vad det är. Min sopmaskin, den sopar grus. Den är så fin, den är också min fru. Det var när min fru och jag kör stadens sopmaskin. Jag sopar gator och torg. Då jag kört fram det blir så rent av min omsorg. Min sopmaskin och den sopar grus. Ja, den är så fin, den är också min fru. Och så en dag en flicka frågade så lätt om hon fick åka med och sopa gatan rent i min sopmaskin som sopar grus. Den är så fin, den är också min fru. Det var när min fru och jag vi skulle gifta oss. Då frågade jag vad vi önskar och hon svarade då förstås en ny sopmaskin som sopar grus. Den är så fin, ja, den är också min fru. Ser du vad jag gör? En sopmaskin sopa grus. Den är så fin, den är också min fru. Sopmaskinen är vi där. Strålande bra. Det var för er på Ekvägen 3 helt enkelt där då. Ja, handlar alltså om en sopmaskin och sopmaskinsföraren kanske det heter då. Och hans fru också med på ett hörn där. Härligt, härligt.
Så kan det gå. Det ser man. Det kan löna sig att önska. Så gör gärna det. Önska i kommentarsfältet. Så ska jag se om vad jag kan göra, helt enkelt. Oj, jag har en önskning till, säger Paolo på en gång här. Jaha, se där. Fanny vill höra någon Elvis-låt. Ja du, Fanny. Det är klart att vi ska ta en Elvis-låt. Vänta, nu har jag knappar här på min skjortkrage. Jag vet inte om ni ser här. Jag måste knäppa upp dem först. Det går inte att spela Elvis-låtar med skjortkragen så här nedfälld nämligen. Den ska naturligtvis stå upp lite grann så här. Va? Där har vi något. Där har vi något. En Elvis-låt. Det är klart vi tar det. Vi skulle kunna ta kanske en... Ja. Vi kan ta Elvis Presleys genombrottshit från 1954. Den här handlar om... Jag vet inte riktigt vad den handlar om. Det var från början en gammal blueslåt i alla fall som de rockade till då liksom. Och den heter That's All Right, My Mama. Och börjar med ett... Well, that's all right, mama. Well, that's all right with you, baby. That's all right, mama. Now you're standing with you. Well, that's all right. Hey, that's all right. So that's all right, my mama. Anyway you do. Well, that's all right. Hey. Well, mama, she done told me. Papa done told me to. Hey. Sonny girl, you fully went. She ain't a good for you. Well, that's all right. Hey, that's all right. So that's all right, mama. Anyway, you do. That's all right. Hey! Well, leave town, oh baby. I'm leaving town for sure. And you won't be bothering me. Hey, around the door. Well, that's all right. Yeah, that's all right. Fine, that's all right, mama. Anyway, you do. Oh, that's all right. Hey, yo! Well, that's all right, my mama. That's all right with you. Oh, that's all right, my mama. Now, anyway you do, that's all right. So that's all right. Now, that's all right, my mama. Anyway you do. So that's all right, my mama. Anyway you do. Now, that's all right, my mama. Anyway you do. Well, I started to be your teddy bear. Hopp, alltså. Ett, två, tre, hoppa! Jajamän! That's all right, my mama. The king of rock and roll, Elvis Presley från 1954. Härligt, härligt. Oj, nu börjar man bli varm i kläderna också. Tack för det, Fanny. Tack, tack. Det är härligt. Mycket bra. Oj, vad några hälsningar här också, säger Paolo. Vad trevligt. Det gillar vi. Hej från Småland. Hej Småland. ja, Köping också med. Toppen, toppen. Småland och Köping. Arboga vet jag ju redan. Ekvägen 3 vet jag nämligen när det ligger i Arboga. Ekvägen 3 finns kanske i alla städer, men... Just den här Ekvägen 3 vet jag från Arboga. Ja, härligt, härligt. Mm-hmm. Från Sveriges fram... Ja, du, jag såg faktiskt på dina statusuppdateringar att du var på Sveriges framsida. Göteborg. Skål för glada skål, Göteborg. Här får man vandra ostört på både gator och torg. Jag tror var inte det Cornelis som sjöng den? Ja. Ja, så Maggan, jag vet vad du vill ha. Jag vet nog faktiskt ett par låtar som du gillar. Ett par, kanske till och med tre. Fyra, fem. Jag vet flera låtar du gillar. Vi kanske kan ta några av dem. Naturligtvis, jag vill vara din Margareta. den är ju given förstås. Så vet jag också att du gillar ju Sverige med Kent. Och en säng av rosor med Darin.
Undrar vilken du menar nu. Vi kan ta dem allihopa lite grann under den här timmen här. Ska vi ta Sverige nu då kanske? Då kanske du helst hade sett min gode vän Anneli sjunga den här. Men ja, hon är ju inte med här då idag tyvärr. Tyvärr. Alla, ja. Det är bra, Maggan. Då kör vi allihopa uppifrån och ner. Ja, just det. Christian, Paolo säger här och påminner mig lite annat, glömde Ekvägen 7. Och så får jag be så hemskt mycket om ursäkt. Det var ju slarvigt av mig. Naturligtvis. Ekvägen 3 och Ekvägen 7. Arboga. Arboga-gänget. Jag höll i Sverige-texten här tidigare när jag plockade med mina papper. Frågan är vart jag stoppat. Där. Det är roligt när man får lite önskemål, tycker jag. Då får man roda fram. Jag har tagit med alla mina pärmar och alla mina papper, och jag har med sådär som man är liksom lite beredd på vilka önskemål man än får. Jag undrar om vi tar den där kanske. Okej, Maggan. Och ni andra. Du hade ju flera önskemål. En hel önskelista som man skriver till jultomten på inför jul. Nu fick jag en hel önskelista från Maggan. Men jag vet att det är många som gillar de här låtarna. Inte bara du, Margareta. Och vi tar väl Kents, Sverige. Sverige, Sverige, älskade vän, en tiger som skäms, jag vet hur det känns. När allvaret har blivit ett skämt, när tystnaden skräms, vad är det som hänt? Oh! Välkommen, välkommen hit, vän du. Var du än är, duka din veranda till fest för en långväga gäst i landet lagom med väst. Vi skålar för en midsommar till, färsk potatis och sill, som om tiden stått still. Oh! Välkommen, välkommen hit, vem du än är, var du än är. Regnet slår mot rutorna nu, men natten är ljus i ett land utan ljud. Och glasen glittrar tyst på vårt bord, lika tomma som ord, visst är kärleken stor. Oh! Välkommen, välkommen hit, vem du än är, var du än är. Välkommen, välkommen hit, vem du än är, var du än är. Sverige hade vi där då med Kent, eller av Kent ska jag säga, det var med mig nu, men av Kent, poporkestern ifrån Eskilstuna. Härligt, härligt. Jättebra låt det där. Jag har många goda minnen till den här, bland annat
på Kulturhuset och på Bäckby när vi hade lite såna här festligheter där, när vi spelade och sjöng med mina kära smällkarameller och Anneli körde den här solo till exempel. Jättebra, bra, härligt. Jag kom på faktiskt att jag har fått flera önskemål och jag ska ta ett av dem nu så att jag inte liksom glömmer bort helt enkelt. Vad var det nu då? Jo, ja just det, precis. Det var faktiskt ett par sommarlåtar som har önskats. Och jag börjar med den här Sommar och sol. Den känner vi igen från Sven Ingvars. Och jag minns det från mina barndoms somrar när det var sån här hike, sommarlovsprogram, hike. Som, ja, de hade väl den här i början och slutet, eller bara i slutet kanske. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg, men det var som en jingel inför det här i alla fall. Sven-Erik Magnusson. Här kommer den. Ja, det är sommar och sol. Havet och vinden är doft och kaprifol. Åh, sommar och sol. En himmel så blå som i jord. Sommar och sol. Havet och vinden är doft och kaprifol. Ja, sommar och sol. En himmel så blå som i jord. Livet blivit tråkigt, eller dagen blir för grå, så tar jag till ett eget litet knep. En fånig liten ramsa som jag hittar på, för den handlar om det bästa jag vet. Ja, det är sommar och sol. Havet och vinden är doft och kaprifol. Och sommar och sol. En himmel så blå som viol. Morgon när jag vaknar så drar upp min rullgardin. Gör och kanske regn bara öser ner. Då blundar jag och nynnar på en melodi. För den handlar om det bästa jag vet. Hey! För det är sommar och sol. Havet och vinden är doft och kaprifol. Åh, sommar och sol. En himmel så blås som i jord. Vintermörket sänker sig så dystert på vår jord. För då har jag som en magisk hemlighet. En fånig lite ramsa med banala små ord. Men han har någon det bästa jag vet. Hey! Och det är sommar och sol. Havet och vinden, doft och gabrifor. Och sommar och sol. En himmel så blå som i jord. Hey, hey, hey! Sommar och sol. Havet och vinden är doft och gabrifol. Ja, sommar och sol. En himmel så blå som vi gjort. Där var en himmel så blå som vi gjort. Ja, och en himmel så blå som vi gjort. Sommar och sol, Sven Ingvars, såklart. Bra, och nu jag kikar ut lite grann för så har vi solsken ute och det börjar ju faktiskt dra ihop sig för sommar. Försommar har vi väl i alla fall. Härligt hörni, härligt. Jag har rykten om att det här kommer bli en kanonsommar som vi har framför oss. Jag bara hoppas att jag har hört rätt. Från det väderoraklet. Nej, jag har ingen. Men det är det jag har hört i alla fall, så jag hoppas att det var rätt. Ljuvligt hörni, ljuvligt. Vad ska vi se här? Ja. Ja, visst. Undra om jag har den texten, eller vart jag har den texten. Jag har den kanske i huvudet, men jag har den nog också. Det är klart jag måste ta den. Det är ju en favoritlåt. Här hade jag den faktiskt. Ja, just det. Bra. Paolo påminner mig lite om att jag ska nämna vem som har önskat och sådär. En gång till, eftersom han hörs ju inte. Liksom. Jag hör ju honom, men han hörs ju tydligen inte ut i sändningen. Det ska vi vara glada för, så han inte tar över helt.
Men han är fin, Paolo. Han är världens bästa, Paolo. Jag fick dåligt samvete direkt. Jag skojade på hans bekostnad. Snart kommer något. Jag får ett suddgummi i huvudet här eller någonting. Nej, jag skämt åsido. Sebastian, Sebbe R. Bara. Eller hur? Ja, Sebbe R. I Köping då, Änglarna. Härligt, härligt. Var ligger landet där man böjer bananerna? Det är ju Moje, mycket riktigt. Moje. Jättebra låt, där kommer den. Var ligger landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor indianerna? Landet där man böjer bananerna. Är det samma land där de bor indianerna? Eller en tarsan svingar i lianerna? Hej! Vanliga landet där man böjer bananerna. Jag sitter här själv, funderar lite grann. Jag saknar min bror, han som allting kan. Jag vill ju veta hur saker och ting går till, om jag vore lika smart som han. Vanliga landet där man böjer bananerna. Är det samma land där de bor indianerna? Eller en tarsan svingar i lianerna? Ja, det vanliga landet där man böjer bananerna. Allting som växer, det dras mot ljuset som ger en näring och tinar upp all fruset. Bananen, det växer i klasar i träd. Hungrar efter solen, ja det gör den med. Det sträcker sig upp emot himmelens höjd. Det är det svar du får, jag hoppas du är nöjd. Bananen dras mot ljuset, det är därför den är böjd. Hänger ni med, för jag sa det att var det landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor indianerna? Eller en tarsan svingar i lianerna? Ja, men det vanliga landet där man böjer bananerna. Det vanliga landet där man böjer bananerna. Det vanliga landet där man böjer bananerna. Kopsan sa, jamen visst. Härligt, härligt. Vanliga landet där man böjer bananerna. Moje. Får jag säga Bård och Randa. Härligt. Det är en rolig låt det där tycker jag. Jättekul låt. Bra Moje, bra jobbat. Paolo säger så här. Att det är en Christian då, som har önskat en låt. Som även är Paolos favoritlåt. Och så spelar han upp bra. Gissa vilken det är. Jag kan ju kanske gissa då. Jag tror att det är, ja, vilken kan det vara? Kan det vara Holger? Han nickar och skrattar. Ja, det kan vara Holger. Vi ska ta Holger om en liten stund då. Som sagt, det är bara att önska på, så får vi se vad som händer helt enkelt och vad det blir för låt här. Men innan det så ska jag ta en låt för Sivan i Kungsör. Mm. Du har ju önskat ta mig till havet. Jajamän. Och det vet jag också att det är ju många som gillar den låten, så det passar ju väldigt, väldigt bra. Kanske skulle köpa sig en båt. Hur som helst. Här kommer, det är Peter Lundblad som har skrivit den här. Mm. Fantastiska Peter Lundblad. Han gjorde en otrolig röst och gjorde väldigt många bra låtar. Den här kanske var den som blev mest känd. Ja, törs jag nog säga. Ta mig till havet. Vi tar vägen mot stranden, vi som aldrig sätts för,
att du vågar gå med mig ifrån trängsel och kvi. Det var enkelt för båda, bara öppna en dörr. Sommarnatten är från och med nu din och min. Med en suck rullar vågorna in. Ta mig till havet och gör mig till kung. Kung över sommaren och natten. Sanden är fuktig och kvinnan är ung. Galen av längtan är jag. Och dofterna samlas och luften blir tung. Du tar mig till havet och stanna tills natten blir dag. Kanske något berusad, fast en glasklar ännu då. När ett sinne i taget fylls av allt jag kan få. Om jag lever imorgon spelar ingen roll alls. Vi har hört havet spela våra sommarnatts evans. Ja, jag vill ha dig när natten ser på. Oh! Ta mig till havet och gör mig till kung. Kung över sommaren och natten. Och sanden är fuktig och kvinnan är ung. För galen av längtan är jag. Och dofterna samlas och luften blir tung. Du tar mig till havet och stanna tills natten blir dag. Ta mig till havet, Peter Lundblad. Fantastiska Lundblad. För Sivan i Kungsvar. Och ni andra också, naturligtvis. Naturligtvis. Gott, hörni. Härligt, härligt. Och så har vi mer. Jo, just det, det var ju Holger också. Ja, jag suger lite gärna på den smaskiga karamellen, Holger, en liten stund. Och så tar vi den om alldeles, ja, lite senare helt enkelt under den här sängningen. Elisabeth Nelén Bettan. Cliff Richard. Jag kan ingen Cliff Richard. Tyvärr, Bettan, tyvärr. Jag står och funderar lite grann i min, försöker gå igenom hårddisken här, som man säger. Minnesbanken. Jag kommer inte på, jag kan nog ingen, tyvärr. Skriv gärna och önska någon annan. Någon som, ja, någon som du gillar förstås. Får vi, hoppas att jag kan den då, helt enkelt. Bra, Bettan, bra, bra. Härligt att du är med och tittar och lyssnar. Just det, ska vi ta det då kanske? Paolo här säger att vi vet en som önskar Jerry Williams. Det är så att vi har en kollega här som är skriver samtidigt som jag pratar. Hur går det, tycker du? som är Jerka-fan helt enkelt. Jag kan inte stava ens gång. Där har vi den. Och jag gjorde ju en sån här konsert via Zoom för, ja, kan det vara någon vecka sedan, ett par veckor sedan kanske. Och då körde jag en Jerkan som den här Did I Tell You. Men jag tänkte då kanske vi skulle ta någon av de andra nu. Och Då kör vi en av de här lite ösigare sakerna. I Can Jive, tänker jag. Och den här går bra att sjunga med i också.
Ska man sjunga Jerkan? Ja, det är det precis som med Elvis. Det går liksom inte att göra utan att vika upp skjortsnibbarna sådär. Okej. Okay. Hoppas vi att Biggan är med oss där ute bakom receptionen. Här kommer den. But nearly 20 years ago I heard you think of rock and roll. It hit me right between the eyes. It left me almost paralyzed. I bought me records by the score, but even then I wanted more. I thought myself to reel and die. I surely got it organized. Said I can drive, I can die. Hey! Well, I can dive, I can dive, all right. Well, I can dive, I can dive. What? Well, I can dive, I can dive. One more time, I said that I can dive, I can dive. Hey! Well, I can dive, I can dive. All right. Well, I can dive, I can dive. Well, I can dive, I can dive. I practiced every single day. And soon to everyone's dismay. I left the mirror on the wall. And time I locked on into that hall. But since I couldn't believe the rise, I'm sure I heard a million sighs. I must have danced with every girl who needed diamond rings and pearls. Oh, well, I can dive, I can dive. Hey! Well, I can dive, I can dive. Oh! Well, I can dive, I can dive. Hey! Well, I can dive, I can dive. One more time I said that I can dive, I can dive. Well, I can dive, I can dive. I can dive, I can dive. I can dive. And I can dive, I can dive. What? Said I can dive, I can dive. Hey! Well, I can dive, I can dive. Hey! Well, I can dive, I can dive. What? Well, I can dive, I can dive. Well, I can dive, I can dive. Oj, oj, oj! Nu kommer ett hopp här också. Tjo! Jajamän! Tjo, vad ritan hambo. Där hade vi I Can Dive, Jerry Williams, Jerkan. Den svenska rocklegend av sällan skådat slag. Det är få som kan mäta sig med hans karriär i det här landet i alla fall. Jäklar, vilket ös. Vad roligt. Härligt, härligt. Hörrni, ni har kört lite tummen upp och lite sådana här hjärtan och sådär nu, va, hoppas jag. Och sjunger med ordentligt och kanske tar en liten dans där vart ni nu är eller vad ni nu håller på med. Kör bara, kör. Alltså, hoppas att ni är lika kul som jag har. Gå in och gilla Studieförbundet Vuxenskolan Västmanlands Facebook-sida och Instagram och så där också. För det är ju mycket. Det är inte bara, inte bara jag där, så att säga. Det finns väldigt, väldigt mycket annat också. Det är föreläsningar, det är konserter och det är samtal på både djupet och på ytan och på bredden och på längden och så där. Olika aktuella ämnen och så där. Så att, gör gärna det och gå in och lyssna och ja. Ta en liten, ska man säga, virtuell promenad runt bland allt vi har att erbjuda dig. Helt enkelt. Lattjo Lajman. Mycket skoj. Och mycket bra grejer. Hörrni, jag kom på det. Jag har ju 34 också som jag har fått önskemål på. Men jag tar den också om en liten stund. För nu är det dags för sommarlåt igen. Jag försöker hålla ordning på alla önskemål, ska jag väl säga också. Om jag nu skulle glömma dem så är det bara att ni skriver i chatten där så får Paolo vara mitt lilla minne. USB-minne kanske. Okay. Inte ett mål så långt öga kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Med en glass i min mun och i sandaler och plats. Nu går jag i solen och tänker på dig. De ljusblåa dagar seglar förbi. Yeah! Sommaren är kort. Bam, bam. Där regnar bort, la, la, la. Men nu är den här. Så ta för dig
solen skiner idag. Ja, det gör faktiskt den. Och hösten kommer snart. Bam, bam. Det går med vindens fart. Så lyssna på mig. Solen skiner. Det kanske bara idag. Vattnet är varmt. Luften står still. Jag sitter i skuggan. Läser Facebook. Och snart är det dags. För ett dopp i det blå. På vårt sand mellan tårna. Jag svalkar min kropp. Här kommer refrängen. För sommaren är kort. Bam, bam. Mesta regna bort la, la, la. Men nu är den här. Så ta för dig. Solen skiner idag. Ja, ja, hösten kommer snart. Na, na, det går med vindens fart la, la, la. Men lyssna på mig. Solen skiner. Kanske bara idag. Nu tar vi det på engelska. La, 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sommaren är kort. Bam bam. Nästa regna bort. La la la. Men nu är den här. Så ta för dig. Solen skiner idag. Det var en Thomas Ledin, sommaren är kort. Och det får vi väl kanske inte, det kanske inte är så roligt att tänka på så här års, den här tiden på året, när sommaren precis ska börja. Men låten heter så, jag kan inte hjälpa det. Det är inte mitt fel, skyll inte på mig. Jag har inte gjort något. Thomas Ledin, sommaren är kort. Så var det i alla fall. Ljuvligt, ljuvligt. Då tar vi 34. Ja, då tar vi önskemålet 34. För Kia vet jag i Örebro. Och vad ska jag säga om den? Jo, den här Kia vet jag att du gillar. Den här har vi bland annat spelat på, i olika sammanhang. Till exempel när jag var på samma tillställningar på olika olika sammanhang. Jag håller på att bläddra lite här. Där. Jag försöker prata och bläddra samtidigt. Jag har två saker på en gång. Jag är fantastisk på att hålla många bollar i luften. Det ser ju så bra det går. Jag bläddrar och sen säger ett ord. Och så bläddrar jag en till och så säger jag ett ord. Så kan det gå. Här kommer igen då helt enkelt bara. 34. Just det. Jag tror att jag sätter på en sån här rackare. Jag gör nog så. Så att man får sjunga ut lite grann. Så. Denna kock har varit våran ut i många herrans år. Denna kock har varit vår och det har nog satt sina spår. Denna kocken har en tio och den har stått i vått och topp. Men nu är det slut på det, för nu ska 34 bort. Ja, nu är slut på gamla tider. Ja, nu är det färdigt till någon gång. Nu ska hela rasket rivas. Ja, nu ska hela rasket bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Nu är det slut på gamla tider. Nu går 34 i himlen in. Denna kåk var ganska rar och släppte solsken till oss in. Det var också generös med fukt och kyla, regn och vind. Det var snällt och lite gnällig och det ville alla väl. Och det var vårt i alla väder fast en gisten ful och skev. Men nu är slut på gamla tider, ja nu är det färdigt i någon gång. Nu ska hela rasket rivas, nu ska hela rasket bort. Så jag tar farmen och stora tårar rullar på min kind. Nu är slut på gamla tider, nu går 34 i himlen. Och sista versen! Här i kåken har vi härja, sen i alla våra
varit små. Här i kåken klodde Paolo och visen var en gul och blå. Jag var på kapott och fall först med när hårda står det öm. Som när Kia gick genom vägen så han får något plank och flön. Men nu är det slut på gamla tider, ja nu är det varit inom kort. Nu ska hela dansket drivas, ja nu ska hela dansket bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Nu slut på gamla tider, nu går 34 i himlen. Oj, så var den 34:an Per Myrberg, Pelle Myran. Tog kom in den här 1964, låg den 39-40 veckor hos Svensktoppen, någonting sånt där. Olle Adolfsson är som har skrivit den svenska texten faktiskt. Hörrni, nu, jag fortsätter att köra liksom önskemelodierna här. Det blev ju värsta önsketimmen. Härligt. Nu ska vi se här. En säng. En sång. Nej. En säng vill jag ha. Jag håller på att ta fram texten här. En säng av. En säng av badankor. Nej. Då ska det inte vara. Säga. Herregud. En säng av rosor. Amen. Jag håller på att förstora texten lite grann också. Men, ja. Kommit upp i min ålder. Säg inte det här till brorsan bara. Jag behöver snart läsa glasögon. Kära vänner. Då, framförallt då Magga. Nere i, på besök nere i Göteborg. Som är på både släkt och familj och vänner. Helt enkelt då. Här kommer då. Där är en säng av rosor. Glaset är halvtomt just nu. Halvfullt om du varit här. Dagarna går men vill aldrig ta slut. Önskar jag var där du är. Gatorna ekar av dig. Vinden som alltid finns där. Allting jag ser är en film om oss två. Har fastnat i vår lilla värld. Men jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Stockholm är gråare nu. Sommaren gick allt för fort. Nu nalkas våren och snart är du här. Längtar mer än du nog trott. Men jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor
till dig. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Ja men, Darin. En säng av rosor. Det var en romantisk rackare där, Maggan. Herregud. Väldigt vacker, väldigt bra, Darin. Ljuvligt, hörni, ljuvligt. Härligt. Fortsätt att skriva in önskemål och sådär. Det är bara kul. Det är bara kul. Paolo sitter och håller koll på allt. Han är killen med kollen. Mm. Vi har liksom delat upp det så. Att han har koll och jag har ingen. Okej. Hörni. Jag vet att Maggan hade en önskan till här och vi kan ju ta den också, men oj, vad klockan har sprungit iväg. Vi tar den nu. Maggan, då kommer den här nu då. Ingen vet det jag vet, en hemlighet. Någon som jag tycker om har gjort mig hit. Kan jag hjälpa andra, känner det så här. Och den blick som jag fick, den sa mig allt. Ja, det jag ville kan jag nog få för tusen fall. Kan jag hjälpa andra, känner det så här. Yeah! För jag vill vara din, ska du veta, bara vara din. Margareta, jag står här vid din dörr, kär som aldrig förr, men vågar inte ringa. Pulsarna de bränner så heta, känner du som jag. Margareta, jag blinkar när du går, ska det någon som svarar eller ej. Och jag går hem igen över din bukett, jag har det. För det jag ville säga dig när det är inte lätt. Oh, kan inte hjälpa andra, känner det så här. För jag vill vara din, ska du veta, bara vara din. Margareta, jag står här vid din dörr, kär som aldrig var. Men vågar inte ringa, pulsarna de bränner så heta, känner du som jag. Med Margareta, jag blickar när du går, ska du någon som svar eller ej. En gång till, för ska du aldrig någonsin få veta att jag gillar dig. Med Margareta, jag står vid din dörr, kärs som aldrig var. Men vågar inte ringa, pulsarna och bränner så heta, känner du som jag. Med Margareta, jag ingen annan vet om min hemlighet mer än jag. Hej! Där kom den. Jag vill vara din, Margareta, för Maggan. Och er andra såklart. Ska vi se här. Måste jag... Jo, Sten och Stanley. Nej. Nämnas de som nämnas bör, naturligtvis. Man ska ju tala om vem det är som har gjort själva låten. Såklart. Såklart. Sten och Stanleys Jag vill vara din, Margareta. Härligt, hinner jag ta en låt? Vi skulle hålla på en timme ungefär, men det vill jag nicka lite där. Nej, det var det jag tänkte. Paolo sitter här och jag håller lite koll på saker och ting. Och så sa jag det, att hinner vi med en låt till här? Och då sa han, ja, om det är Holger, typ. Visst, hörni. Då tar jag en låt till här nu då, och då får det bli den här Holger. Det här har ju blivit lite grann av en... Vi har ju haft allsång i min hemstad Arboga under många år här nu på restaurang Ågården. Men då har den här blivit lite grann av en följetong. Det går liksom inte en kväll utan att vi måste ta den här. Och det är ju... Det passar väldigt bra till allsång. Det här mellanspelet eller refrängen, så att det är inte omöjligt att sjunga med. Det är tre ord som man ska hålla reda på. Det är Holger... är kvar. Det är allt liksom. Och så kör man det runt bara. Perfekt allsångslåt. Så jag tänkte att jag avslutar då den här livesändningen med låten Holger.
Och innan jag körde den så tänkte jag säga att vi pratade lite grann här innan jag och Paolo så att vi måste köra någonting i juni också. Där vi kanske kan vara utomhus och sända från någon solig sommarlund någonstans. Eller någon brygga eller någonting sånt där. Vi får se vad vi hittar på. Vi kanske sitter på någon båt och skvalpar runt ute på sjön. Man har ingen aning när det är sånt här. Men håll gärna ögonen och öronen öppna och sådär. Så ses vi ju då också. Så att säga. Oavsett vart vi är. Det slutar med att vi sitter i någon bunker instängd. Nej, det vi sänder från häktet idag. Nej. Det är roligt. Busa lite gärna. Okej, hörni, sjung med ordentligt nu. För nu är det sista låten för idag. Holger! Vinden har mojnat. Brunnen har sinat. Skeppet har seglat. Men Holger är kvar. Korna har kalvat. Pressen har rasat. Såsen har skurit. Men Holger är kvar. Det är fredags! Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Och så går det frängen liksom. Så det är bara, det är inte svårare än så. Det är bara att sjunga med. Det kommer över vers. Kräftan har skjustrats. Musten har mustats. Skjussen har skjussats. Men Holger är kvar. Vänner har råkats. Fiender bråkats. Snoret har kråkats. Jaha. Men Holger är kvar. Refrain är det. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Och nu kommer en mellanskuff lite dramatiskt. Havet är min moder. Berget är min moder. Men Holger är Holger. Och Holger är kvar. Solen må slockna. Planeterna klocka. Men Holger är Holger. Och Holger är kvar. Vinden den viner. Forsarna rinner. Skeppet förliser. Men Holger är kvar. Man kan lita på Holger. Smeden den smider. Kärleken lider. Eviga tider. Men Holger är kvar. Och det fränger nu. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. En gång till. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Jamen, Holger! Såklart, allsångsklassiker i Arboga bygd. Fantastiskt härligt hörni, tack och förlåt som man säger. Med den meningen så tänkte jag tacka så mycket för mig för idag. Men som sagt, gilla och dela och allt vad man nu kan göra. Det här kommer också läggas upp sen på vår YouTube-kanal, Studieförbundet Vuxenskolan Västmanland. Där kan man titta på det här igen och igen. Och igen, och ja, man kan titta på det innan man går och lägger sig. Man kan titta på det när man vaknar. Sen kan man titta på det när man har lunch. Sen kan man titta på det på kvällen. Till slut så kan man, Holger, utan till. skämt åsido. Man kan titta på det många gånger som helst. Och massa annat som också ligger där. Bra grejer, bra skit som finns där.
Som sagt, gå ut och kolla där. Och om inte annat så ses vi väl kanske då på de mera livesändning sen i juni, när vi förhoppningsvis då kan sända utifrån någonstans i världen, ut till resten av världen. Hörni, fantastiskt mycket tack för att ni har tittat och lyssnat och skrivit kommentarer och önskat låtar och förhoppningsvis också sjungit med och tagit en liten sväng om kanske. Och framförallt tack för att ni har delat lite tid och lite sångglädje tillsammans med mig och Paolo. Vi på Studieförbundet Vuxenskolan Västmanland tackar så hemskt mycket för idag. Ha det bra! Hej då!